som ni vet har tomten väldigt många att besöka en dag som denna. Vi börjar i Visby. Här. Härligt. Så, nu har jag samlat alla vinnare här i Visby. Så nu tycker jag vi kör igång med julklappsutdelning. Är ni redo allihopa för lite utdelning? Då ska vi ta och börja med Martin. Var har vi dig? Hej. Där, hejsan. Kom fram här. Tack. Berätta Martin, varför gick du med i Postkodlotteriet? Därför att det är en ganska bra samling av organisationer som man skänker pengar till. Är det någon speciell organisation som du brinner extra mycket för? Jag brinner extra mycket för hjärnforskning, hjärnfond och sånt där. För min fru har epilepsi, så att... Sen tycker jag väldigt mycket om idrott och ungdomsidrottare och sånt där. Vad härligt. Vad säger vi? Ska vi ta och köra igång? Är du sugen? Ja, det kan ju göra. Det är ju så att du har ju några lotter här. Ja. 40 560 kronor. Herregud. Martin, totalt har du vunnit 283 920 kronor. Vad betyder det här? Ja, det är ju... Det är väl behövligt. Det är det. Ja, nu kan jag fira jul i lugn och ro. Ja, och du får jul. En kram av tomten. Där, wow. Där. God jul till Lycke också. 1560 kronor. Stort grattis. God jul på dig. Då har det blivit dags för nästa namn på tomtelistan här idag. Och det är Karina och Henrik. Hur går tankarna nu? Är det något speciellt som ni vill göra för en vinst? Alltså det första vi, när vi pratade om det igår, så tänkte vi så här, men vi tar en spa-weekend på fastlandet när jag fyller år i februari. Något hundvänligt ställe. Och det var ni överens om båda två? Ja, det var det. Det var bra. Det var hunden som föreslog. Som föreslog det, ja. Något annat? Kan ju vara något med bilen. Ja, det är alltid något med bilen. Är det alltid något med bilen också? Det finns alltid hål att fylla. I bilen också? Ja. Hål i bilen? Ja. Där! Oh. Hej! Henrik! Och en till. Tillsammans har ni drygt 160 000 kronor. Fantastiskt. Ja, men vet du vad? Tomten Nisse Anna här har en check till. En check till? Den är bra. Karina, du har vunnit en Volkswagen ID4 E-bil. Värd 627 599 kronor. Då behöver ni inte laga bilen. Vi hade ju aldrig föreställt oss att vi skulle få en stor vinst på det här sättet. Är du glad? Jag är jätteglad. Det är lite ofattbart. Ja.